se med karlarna hopp en bricka, så de motsvarar mitt behov. Jag tryck upp dem på samma bricka, triviala och söta prov. Varför gnugga och gnå och klåda, ha en man i en byrålåda. Nej, släng fram dem på samma bricka, sen servera dem en på en. Först i fan kommer en karl som har ett av charmen. Som jag måste fylla, tre små kryss som nog kan sätta mig i brand. Kände på mig när jag tog hans kula, att nu vilar allting i min hand. Så Niklas 36 kom fram. Men se, här kommer en kille som blivit gammal man.